Hej och varmt välkomna till Svenska Spels Heja-studio. Sedan 2 år tillbaka så har Svenska Spel och Svenska Skidförbundet Längd en gemensam satsning på Team Svenska Spel, ett utvecklingslandslag med framtidens mästerskapsåkare. Sedan förra året så har vi också en gemensam satsning på Team Svenska Spel juniorlandslaget. Satsningarna har varit väldigt framgångsrika och givit flera mästerskapsmedaljer på junior- och U23-VM. Och några av de åkare som förra veckan blev uttagna till A-landslaget har ett förflutet i just Team Svenska Spel. Till exempel Linn Svahn och William Poromaa. I måndags så presenterade vi de åkare som är uttagna till Team Svenska Spel och Team Svenska Spel juniorlandslaget säsongen 2021-2022. I 2 program här i Heja-studion så blickar vi tillbaka på den livesändning som vi hade på Facebook där vi då presenterade åkarna. Och vi gör det tillsammans med landslagstränarna Andreas Domeij och Ida Ingmarsdotter och några av de åkare som blev uttagna. I det andra avsnittet här så kommer vi fokusera på Team Svenska Spel juniorlandslaget. Och vi hoppar direkt in till när Andreas Domeij presenterar de åkare som är uttagna. Det är 8 åkare som är uttagna till laget och vi börjar med att titta på tjejerna. Vilka har ni tagit ut, Andreas? Jajamän, vi har tagit ut de här 4 tjejerna. Det är Lisa Ingesson, Lisa Eriksson, Märta Rosenberg och Tove Eriksson. Vad har du att säga om dem och deras utveckling? Jag tycker de är väldigt intressanta tjejer. De har väldigt fina egenskaper som personligheter, men de har också även olika, alltså man säger, egenskaper då det gäller skidträningsbit, eller inte träningsbit, kanske tävlingssammanhang då. Det är någon som är lite snabbare i sprint, det är någon som är lite bättre kanske åka upp för, och det är någon som är lite snabbare på att åka traditionellt och så vidare. Och jag tycker den här kombon med de här 4 tjejerna tycker jag ska bli jätteintressant att få följa under det här året. Så att, ja. Ja. Ja, men det blir ju superspännande. Vi ska faktiskt ta och prata med 2 av dem som har varit med, eller med en av tjejerna som är uttagen. Då vill jag välkomna Lisa Ingesson. Tack så mycket. Varmt välkommen, Lisa. Tack. Du kommer nu att representera då Team Svenska Spel juniorlandslaget och det blir för 2 året. Hur skulle du säga att det första året i teamet har varit? Jo, men det har varit jättebra år. Vi har varit ett jättebra gäng. Och vi har stöttat varandra och pushat varandra hela tiden. Sen så har det ju varit ett år med en pandemi och det har ju påverkat lägerverksamheten och sådär. Och att det var väldigt sent som laget togs ut. Men jag är ändå väldigt tacksam att få vara del av det här laget här året. Det har betytt jättemycket. Skidåkning är ju en individuell idrott och med allt vad det innebär. Men nu tillhör du ändå ett team och ett lag. Vad skulle du säga att det betyder för dig att vara en del av ett lag så här? Ja, men som du sa så är skidåkning en individuell idrott. Vilket betyder att man är van med att göra nästan allting själv, träna själv och sådär. Och att då få vara med i ett lag gör att man har möjlighet att spara varandra och under träningspassen och samtidigt dra nytta av varandras lärdomar. Hur hjälper ni varandra? Vi pushar varandra och hjälper varandra och det spelar liksom ingen roll om det är, om man ska hjälpa varandra att hålla tider eller om man ska hjälpa varandra under träningen och sådär. Oavsett så hjälper vi varandra i allting och det är det som gör att vi kan nå nya framgångar. Mm, kul! Vad skulle du säga att du har för egna personliga målsättningar den kommande säsongen? Mina målsättningar är att fortsätta utvecklas för att bli en så bra längdskidåkare som möjligt. Och jag tycker att jag har under min tid som junior har haft en successiv ökning i min träning. Och jag tror att det är en nyckel till just de framgångar som jag har haft tidigare. Och sen så en målsättning som jag har är väl att jag vill vara med på JVM och slåss om medaljer där liksom.
Känner du att möjligheten att vara med i Team Svenska Spel i juniorlandslaget, gör det att övergången från junior till senior om något år eller så kommer bli lättare? Ja, det tror jag. Alltså, ett exempel är ju till exempel om man lyckas på junior-VM och lyckas som juniorlandslaget, så absolut så finns det möjlighet att vara med i Team Svenska Spel. Ett exempel är Moa Hansson. Hon har ju åkt jättebra det här året och nu är med i Team Svenska Spel. Precis. Du, stort tack Lisa för att du var med och stort grattis till uttagningen. Tack så mycket. Då välkomnar vi Andreas igen, för det är dags att presentera de fyra killar som är uttagna till Team Svenska Spel juniorlandslaget. Vilka är det? Jajamän, vi har Edvin Anger, Axel Werner, vi har Måns Skoglund och Nils Bergström som är uttagna som killar då i Team Svenska Spel junior. Och du hade bara lovord om de tjejer som ni har tagit in i laget. Vad kan vi säga om killarna? Ja, det är en bra fråga. Nej, men jag tycker också grabbarna är, de är intressanta där också. De har liksom, i killgänget tror jag det är ännu kanske lite större rent estetiskt hur man ser ut. Någon är lite längre, någon är lite kortare. Någon är bra på staka, någon är riktigt snabb uppförsbackar och så vidare. Och det är väl det jag tycker ska bli roligt med de här samlingarna som vi ska. Vi ska ut till Falun här nästa vecka till exempel och på läger och få använda killarna lite grann emot varandra. Att den som är lite bättre på stapningen får ligga för och de andra får hänga på lite grann. Och sen så får man byta av varandra och utnyttja varandra, hur man ska uttrycka det då. Så det tycker jag ser riktigt spännande ut. Så det ska bli intressant att se lite grann hur de kan använda sig av varandra också i träningen då. Vi var inne på det lite grann med Ida att framförallt då i Team Svenska Spel så är ju majoriteten av åkarna killar. Tittar man på A-landslaget så har ju liksom tjejerna varit mest framgångsrika de senaste åren. Men uppenbarligen kommer en ganska intressant generation underifrån. Ja, det tycker jag definitivt. Vi har ju haft intressanta juniorer som åkte fort redan i vinter. Och vi hade många på U23 också som åkte fort. Och jag tycker att både killar och tjejer visar att man vill vara med. Och det är väl det jag tycker är absolut roligaste. Att man... Att man liksom försöker göra det här jobbet som måste göras. För det är inte lätt att vara elitskidåkare. Nej, verkligen. Det är tufft. Och det är som Lisa Ingelsson alldeles nyss sa, att det är mycket egen mans show, eller vad man ska säga. Det är upp till den själv lite grann vad det ska bli. Och sen måste man också få förutsättningarna för det. Jag tror det kan bli, det här är jätteintressant. Jag tror det kan bli jättebra faktiskt. Kul! Då ska vi prata med en av killarna som är uttagen. Då vill jag välkomna Edvin Anger. Välkommen Edvin. Tack. Du, också du gör ditt andra år i Team Svenska Spel juniorlandslaget. Om du ska utvärdera din egen insats sista året, hur tycker du att den har varit? Nej, men överlag tycker jag att den har varit helt okej. Okay. Alltså, jag kommer från ett år med ett träningsår som har varit extremt bra för min del, och jag har kunnat utveckla min grundkapacitet väldigt mycket. Och sen säsongen, det tycker jag också har varit bra överlag. Jag kunde prestera bra på junior-VM och jag har även som sagt ett år kvar där, och sen har jag även kunnat prestera mot på lite seniortävlingar i Sverige också. Så att jag tycker det har varit bra. Vad har teamet betytt för dig? Ja, men det har betytt väldigt mycket. Först och främst är det en trygghet att man har ett gäng liksom som är extremt bra att träna med. Och, man kan utveckla varandra. Man kan förbättra varandras svagheter. Och även säga liksom, om man har gjort någonting fel någon gång, att man kan prata om det och säga så att den andra inte gör samma fel liksom. Man kan utveckla varandra på ett väldigt bra sätt. Hur ser du på liksom dig själv och din egen utveckling? Och vad skulle du säga att du behöver utveckla för att ta nästa steg i karriären? Nej, men först och främst är det att fortsätta den här grundkapaciteten. Just nu när man är junior liksom, kan fortsätta utveckla där. Så det är väl först och främst nu. Men sen är det ju såklart
teknik och man finslipar alla detaljer för att bli så optimal skidåkare som möjligt så att man kan slåss om medaljerna både i vinter på junior-VM och framöver sen kommande år. Vad är din styrka som skidåkare? Nej, men nu har det varit snabbhet, men även att jag har orkat hålla en hög fart liksom under en längre tid. Så att snabbheten mot slutet av loppet har varit min styrka. Mm. Du Edvin, stort grattis till uttagningen och varmt lycka till kommande säsongen. Stort tack. Då välkomnar vi Ida och Andreas igen. Ska vi ta och summera den här uttagningen lite grann. Det är alltså 26 åkare som är uttagna till Team Svenska Spel och Team Svenska Spel juniorlandslaget. Ida, vad kan vi ha förhoppningar på de här åkarna egentligen? Ja, min förhoppning och jag tror det är mina tränarkollegor också, det är att vi tränare ska bidra och hjälpa de här aktiva till att fortsätta sin utveckling, till att bli så bra som de har möjlighet att bli och förhoppningsvis också nå de mål de har satt upp för sig själva. Mm. I vintras så blev det som sagt då 7 medaljer på junior- och U23-VM, vilket blev ett av de mest framgångsrika någonsin för svensk del. Andreas, du var inne tidigare på målsättningen inför nästa år och nästa års mästerskap. Men vad tror du kommer krävas i mästerskapet i Polen för att det ska bli lika framgångsrikt? Ja, men det som krävs för att kunna, vad ska man säga, ligga med och vara med, det är ju det vi har sagt hela tiden. Det är ju det här med att dagliga jobbet, det är att använda varandra, det är att kliva upp på morgonen eller som idag här i Umeå, det är lite lätt, fint regn, plus 3 grader och ändå så samlas vi 10 pers och åker rullskidor tillsammans. Liksom. Det är sånt som måste göras och det är där vi också ser möjlighet att kunna bidra med och skapa de förutsättningar man säger, just för att kunna stå där och vara riktigt förberedd. Sen när man är, som jag sa, när man är på ett junior-VM eller på ett U23-VM, det beror också på mycket hur de andra åker och vad de andra gör och vad som händer också just i det här med medaljer. Men det vi kan göra och det vi kan se till att det är att vara förberedda både mentalt och fysiskt och liksom gå in för arbetsuppgiften. Det är det vi kan göra fullt ut. Hörrni, superspännande lag som ni har presenterat här idag. Det ska bli väldigt roligt att följa dem den kommande säsongen. Och stort tack för att ni var med här idag och presenterade lagen. Tack så mycket. Team Svenska Spel och Team Svenska Spel juniorlandslaget är en del i en långsiktig satsning från Svenska Spel och Svenska Skidförbundet på att utveckla svensk längdskidåkning och ligger helt i linje med Svenska Spels intresse av att utveckla talanger. Stort tack för att ni tittade. Vi ses snart igen.